Okej, vi ska åka Shinkansen igen. Shinkansen! Jill, vad tycker du om Shinkansen? Boom! Det är ballt. Mer Shinkansen åt folket. Mer Shinkansen åt folket. Man kan vända sätena. Det är och coolt. Det går snabbt. Ja. Och den slänger inte av när man åker med fel tåg. Nej. Och vi vet bara det för att vi vet det. Vi preskriberat det förra året. Allting är bra. Så är det. Och det är jätterent och fint och allting är jättebra. Vi älskar det. Fantastiskt vacker solig vårdag. Mm. Åren har kommit till Japan. Nu ska vi till Hibi. Kom igen.